Sunday, Sunday, på väggen där. Shit, alltså. Sunday, Sunday, på väggen där. Din hand är kall. Ett strypgrepp på min spruckna hals, solen täckt. Skymda vångeslöjan på min iris, satirisk. Din välbekanta stämma står i mål. Mörka skuggor på mitt sovrumsgolv, oron är empirisk. Sunday, Sunday, shit. Här är vi igen. Ta min kropp, du sköljer ut min själ, transcendens. Jag ser världen genom dina stora ögon. Jag har med dina stetoskop öron. Staden skriker utanför, och vilket liv. Det var igår, vi plundade och slogs. Tog finnorna till fånga, skratten runda våra bord. Men den glädjen är nu fångad i en kåpa utan sorg. Som ett instängt brus, en gammal vagn mot Norsborg. Din lillebror, din lillebror lördag får mig alltid i problem. Hittar alltid på något knas och vill att man ska hänga med. Och när du kommer har han alltid redan gett. Lämna mig i sticket att straffet är ensam. Ah, oh, shit. Aj, kan någon be för mig? Det känns som alla mina synder föll ner på mig. Jag måste blunda, kan inte se på dig. Jag gör det söndag, söndag. De frågar jag kan vara vän med din bror. När han jämt sviker, ljuger och bedrar. Ändå står jag där lojal, du vet. Tiden går så långsamt, minnet går igen. Jag hinner glömma bort när de visslar vid min gräns. Du är hård men rättvis, lite som min mor. Visst vi hade bättre relationer när min flickvän drog. Nu är du, då var du varm och lugn. Nu är du kall och kylig utan ro. Sätter ångest vid mitt bord när du sitter vid mitt. Sätter ångest i mitt blod när du sitter vid mitt bord. Sända, sända, jag vill att du ska gå. Skulle kunna kyssa dig farväl med passion och åtrå. Du står i skymningen, skriar bakom stadens silhuett. Vet att måndag kommer, bäst för dig ta natten i det trätt. Du vet bäst, ditt enda val ta natten i det trätt. Shit, jag pustar ut i ångest i min sista cigarett. Du vet bäst, ditt enda val ta natten i det trätt. Jag räknar stjärnorna för gångerna vi sett. Yo, I, kan någon be för mig? Det känns som alla mina synder föll ner på mig. Jag måste blunda, kan inte se på dig. Yo, det är söndag, söndag, söndag.